Chefen för det dansk-judiska museet säger att det är viktigt att minnas andra världskriget och förintelsen, särskilt med tanke på den ökande antisemitismen. We are living at a time where there's war, streams of refugees and persecution, and on top of that also a growing antisemitism, not only in Europe but also in Denmark. So that's why it's so important to keep this history alive. 92-åriga Ola Philipsson läser i sin barndomsdagbok och förflyttas 80 år tillbaka i tiden när han och hans familj tvingades fly från Danmark till Sverige. De var tvungna att göra resan för att undvika att deporteras till ett nazistiskt koncentrationsläger. The friends of his who helped us were normal Danish citizens. They were not members of any networks. They were very anti-Nazi. But all this was like improvised. I oktober 1943 beordrade nazisterna deportation av alla judar som bodde i det ockuperade Danmark. Men en tysk tjänsteman tipsade danska lagstiftare som sedan varnade judiska ledare. They called their friends and said, "Hey, we've got to help here. Yes, I will. Come to my house." It was as far as I know an improvised network. Philipsson blev en av över 7000 judar som flydde till det neutrala Sverige genom att segla i skydd av mörkret. Resan tog 2 timmar eftersom man försökte undvika nazistiska patruller. A Swedish uniformed lady, and she said, "Välkommen till Sverige. Vill du ha ett stycke choklad? Welcome to Sweden. Do you want a piece of chocolate?" This to me is the biggest thing in my life. Philipsson och hans familj återvände till Danmark efter kriget. Han säger att det nu är hans plikt att dela med sig av sin historia.